Som ni såg i rubriken ska jag nu visa hur en festfrack som vi använder under akademisk högtid ser ut och hur man sätter på sig den. Eftersom alla deltagare går direkt från ceremonin till kvällens middag använder vi vit väst. Strumporna behöver vara långa, ända upp till knäna. Du får absolut inte visa hud mellan byxan och strumpan. Ta vanliga långa svarta strumpor, men det viktiga är att de går hela vägen upp till knät. En frackskjorta ser inte ut som en vanlig skjorta. Viktigt att man inte bara tar en vit skjorta från garderoben och kör på den. Bröstet är stärkt och är av tyget bomullspiké med plats för lösa bröstknappar. Kragen står upp och är alltså inte nedvikt. Knapparna både i bröstet och i manschetten ska vara festliga. Ta gärna de finaste festligaste du har, gärna guldfärg eller liknande. 2 stycken bröstknappar ska vara synliga i skjortan. Dock så finns det ofta i nutida skjortor, alltså de man kan hitta i affären nu, plats för 3 eller 4 knappar. Men de nedersta kommer inte synas om västen sitter som den ska. Efter skjortan kommer byxorna. De ska ha hög midja, skarpa pressveck, gå hela vägen ner till skon, helst utan att knölas där nere och absolut inte vara tajta. Byxan ska också sakna slag och ha en dubbel svart sidenrevär. I nödfall kan det fungera med enkla revär. Byxorna ska inte sitta åt i magen, du ska inte ha skärp utan de bör hänga i hängslen med knappar. Hängslena är en del av underkläderna och de kommer aldrig synas, därför sitter de under västen och färgen spelar inte så stor roll. Eftersom skjortans krage inte viks ner så är det snyggast att inte ha metallspännen och sånt bak i flugans band. Då är det att rekommendera att ha en fluga med fast längd. Den borde vara handknuten och tyget är vit bomullspiké. Här visar vi kortfattat hur flugans knut ska gå till. Västen ska helst ha hel rygg. Den ska sluta lite nedanför byxans ovansida men ovanför kavajens nedsida. Även västen knäpps med löstagbara knappar. Tänk ungefär samma som skjortans knappar när du väljer ut dem. Det kan vara svårt att hitta en väst med rygg. Vanligare är att de inte har någon rygg utan snoddar istället. Om det är en sån här rygglös väst som du har, se till att spänna de här snoddarna så mycket du kan så den sitter okej, för du får inte visa upp varken snoddarna eller få en bucklig väst där fram. Framsidan av kavajen ska sluta ungefär vid revbenen och den ska inte kunna stängas där fram. Du kan ha blanka eller klädda knappar, men absolut mest elegant är det med blanka knappar eller om du har klädda knappar med brodyr. Baksidan av kavajen har skörtlar som går ungefär ner till knävecken. Kavajens slag är spetsiga och i siden. Det absolut största felet är att visa skjorta mellan byxan och västen. Även att visa västen nedanför kavajens framsida. Det ska alltså inte sticka ner något vitt framför här. Om ni ska ta med er en enda sak från den här filmen så är det att inte visa skjortan och västen nedanför kavajen, utan det ska vara en svart linje uppifrån axlarna ner till skorna. I kavajfickan kan du, om du inte har ordnar eller medaljer, ha en näsduk som dekoration. Det korrekta är att ha en vit sidennäsduk, men här finns faktiskt enda möjligheten som du som man har att visa en liten färg om du skulle önska.
Säg till exempel att ditt sällskap absolut vill att du matchar hennes klänningstyg med så mycket som möjligt. Gärna fluga och skjorta och allting. Då skulle du kunna, utan att hamna i en helt annan klädkod, faktiskt visa en diskret färg på din näsduk. Vill du vara fullständigt korrekt så är det ändå bäst att ha en vit näsduk. Skorna ska vara lackskor. Jag föredrar den traditionella modellen pumps, men även släta snörskor i Oxford-modell är korrekt förutsatt att de är i lack. Du kan absolut inte ha andra sorters skor eller skor som inte är i lack. Här kan det ibland bli en förvirring, för de andra varianterna av frack när man ska ha svart väst, då ska man inte ha lackskor. Men nu är det alltså vit väst, därför ska vi ha lackskor. Till slut, tänk på att du ska ge ett festligt och välvårdat intryck. Kamma en fin frisyr, ha ett slätrakat ansikte eller ett välvårdat helskägg och du blir helt korrekt. Nu när allt är klart är det dags för mig att gå på akademisk högtid och den efterföljande middagen. Farväl, teknologidoktor.